Idag ska vi göra en jätterolig video, för att igår så frågade jag nämligen er på Instagram om ni hade några pro makeup hacks. Så inte liksom beauty hacks generellt, utan just det, makeup hacks. Och jag fick in massa hacks. Alltså ni har så mycket hacks. Jag vet liksom inte var jag ska börja. Jag har i alla fall valt ut 10 hacks som jag ska testa idag. Ingen av de här hacksen har jag testat innan. Så jag tänker att vi kör igång. Men innan dess, kom ihåg att trycka tummen upp om ni vill se mer sådana här videos. Prenumerera om ni inte gör det, så missar ni inga framtida videos. Och nu kör vi igång. Innan jag börjar så ska jag återfukta mitt ansikte. För att det har jag inte gjort än. Den här är från Peter Thomas Root. Då trycker man ut. Och sedan så blandar jag alltid den med en ansiktsolja. Och den här är från Akademikliniken. Det ligger några liten droppar där. SPF 50. Så viktigt. Och överflödig SPF brukar jag lägga på händerna. Okej, första hacket är att man ska lägga en ansiktsolja på beautyblendern och även blanda då det med sin foundation, för att då ska det ge ett väldigt så naturligt och fint resultat. Så det här har jag faktiskt aldrig testat innan. Jag kom på det att först ska jag ha primer då. Jag tar den här från Too Faced. Som vanligt är allting länkat, alla produkter länkade här nere. Så liten klick, primer. Den här är så bra. Så. Okej, då kör vi hacket då. Foundation idag kör jag från NARS. Brukar faktiskt inte använda den här. Har inte riktigt fastnat för den, men jag tänker att vi testar den här idag. Så kanske den helt enkelt är jättebra idag. Trycker ut lite. Och olja tar jag från Filorga. Och lite olja. Jag måste ändå säga att jag tycker att det här kan vara bra. Det lägger sig väldigt fint på hyn. Det här hacket kommer jag absolut fortsätta använda. Det här var svinbra hack. Jag brukar inte ens gilla foundation från NARS. Men den här var riktigt snygg nu. När man blandar ut den med olja. Så det kanske liksom gör att den blir lite tunnare. Och liksom smälter in bättre i huden. Så tips. Den här gillar jag. Tumme upp på den. Då ska vi se vad nästa var. Dra med contour stick från munnen upp till örat för bästa contouring. Och så var det även Anna som skrev, lägg en penna under käkbenet och dra med contouring sticket längs sträcket för naturlig contour. Okej, då är ju nästa steg då contour. Det här var så svårt. Som ända från munnen, det känns helt sjukt. Men ja, under käkbenet här och från munnen. Jättenaturligt resultat. Ja, vi får helt enkelt testa det här. Nu lägger jag min contouring som vanligt. Resten. Jag måste bara säga återigen att det här med olja på beautyblendern tycker jag bara nu när jag ligger på contouring så känns det som att contouring glider på bättre också. Så det här var verkligen bra tips. Även fast jag la på olja liksom med min dagkräm och SPF och allt det där, så var det här, det blev något annat liksom. Det blev, ja, det blev mycket bättre. Okej, nu ska jag contoura in detta och kolla ifall det funkar. Egentligen förstår jag inte varför man skulle ha liksom contoura fram till munnen, men det kanske är någonting jag har missat. Ett hack som jag har pratat om innan är den här trian som jag gillar att göra. Att man liksom lägger den så. Contouringen. Utvärdering. Nu går ju sträcket hela vägen hit. Jag tycker att man ser om möjligt just nu lite galen ut. Men det kanske blir bättre sen. Men man får väldigt så här tydliga linjer. Men just nu kan jag tycka att det ser lite Halloween-aktigt ut. Svårt att säga än. Jag får fortsätta min sminkning för att se liksom hur slutresultatet blir. Så pass på den hittills. Okej, ögonskugga då. Om du gillar tvärgen på ögonskuggan ska bli mer pigmenterad, så ska du först lägga en vit bas med en vit eyeliner först. Och då kommer du märka en stor skillnad i intensiteten. Okej, det här har faktiskt inte jag heller testat. Den här är från Sephoras egna märke. Den är typ slut. Men den borde ju kanske funka just till det här bara. Nu blir det väldigt vitt. Mm.
Det är väldigt vitt nu, men det är ju tanken då. Okej, nu ska jag lägga på då min ögonskugga för att se om det blir någon skillnad i pigmentering. Jag kommer använda mig av den här ögonskuggapaletten från Natasha Denova. Den är jättefin. Idag kör jag med kanske lite guldigt ögonlocket. Jag vet inte hur mycket man ser genom kameran, men i verkligheten så ser det väldigt gulligt ut just nu. Det här hacket funkar. Nu ska jag gå vidare och även blanda med lite orange. Det är ju ändå Halloween snart. Nästa hack är lägg en highlighter i mitten på ögonlocket och i ögonvrån för att öppna upp ögat. Och då ska vi alltså ha en highlighter. Hittar ingen puderhighlighter nu, men jag tar den flytande från Becka. Det borde ju funka lika bra. Där, där, ögonvrån. Och det här ska alltså öppna upp ögat då. Och jag antar att det är det här lite ljusa som man vill få fram. Vad tycker vi om det här ögonskuggahacket? Jag tycker att den... måste bara kolla. Jag tycker att den var faktiskt bra. Faktiskt. Så tips om ni vill ha... Jag måste bara lägga lite balsam. Tips om ni vill ha lite mer intensitet i ögonskuggan. Lägg en vit bas först, helst med en vit eyelinerpenna eller någon slags... Ja, egentligen borde ju funka med en vit bas också. Bara för att liksom få den här neutrala basen som man sen kan lägga färg på. Okej, nästa hack. Sorry, kameran dog. Men det jag sa här innan kameran dog var att nästa hack är att om du har en mascaraborste som du verkligen gillar, så behöver du inte kasta bort den när mascaran är slut, utan rengör den och använd den med andra typer av mascara för att få samma effekt. Så det är detta jag pratar om här. Men den här är slut, så jag tänker att vi tar min andra favoritmascara, Clarins, som jag tycker är jättebra också. Det ger inte riktigt samma lösögonfranseffekt som den här, men jag tänker att om vi lägger i den här borsten i den här mascaran så kanske man faktiskt kan få samma effekt, fast med en bättre formula. Vi testar. Först applicerar jag alltid dock en primer på fransarna, och det är inte bara för att liksom få lite mer fyllnad och längd, utan även för att den här har ett vårdande, en vårdande formula i som liksom hjälper fransarna och vårdar fransarna så att inte de slits. Och det är ju viktigt. Primer är på. Och nu testar vi detta här. Jag ska ta så många in så att man verkligen ser fransarna. Okej, nu har jag ett väldigt insamt öga. Tar ut den här borsten och stoppar in då den här i den här. Rör om lite så att den verkligen får liksom formulan på sig. Okej, nu testar vi. Måste nog tyvärr säga att det inte riktigt blev samma sak ändå. Den här mascaran har jag bara använt en gång sedan jag köpte den, så att det verkar inte så att den här heller är tom inuti, utan den är verkligen full. Nu ska jag testa med vanliga Clarins-borsten på andra fransarna och se skillnaden. Och det kanske är så att liksom formulan är skapt för just den borsten, för jag måste nog säga att de här fransarna blir finare med Clarins-borsten med deras formula, men just den andra är väldigt fin när man har liksom hela det paketet, liksom mascaraformulan och borsten, då blir den väldigt väldigt fin. Och som sagt, ger väldigt fin lösögonfranseffekt. Det gick ihop, det funkar, men jag tycker nog att de här fransarna blir finare än de här fransarna. Så jag lägger på lite till på den här. Sen finns det även ett annat hack. Och det är att om man till exempel har slut på sin formula i sin mascara, så kan man ta såna här ögondroppar och lägga i mascaran, och då blir den inte typ som ny, men den får mycket längre livslängd. Och det kan man även göra om man märker typ att den håller på att torka ut eller om den är helt slut. Så är detta tips som jag har testat, och nu har jag redan lagt på mascara så jag kan inte testa det nu heller. Men det är ett tips om ni har ögondroppar hemma och har en mascara som i precis torkat ut. Lägg i ett par ögondroppar i mascarahylsan. En annan sak som jag också brukar göra om den håller på att ta slut är ju att lägga den under varmt, varmt, varmt vatten. Så att den liksom formulan värms upp. Då kan man också få lite mer formula kvar. Eller typ om man så här kokar upp vatten och lägger vatten i ett glas eller i en mugg och sen stoppar ner hylsan i. Då blir den också så här, då får man också väldigt mycket mer mascara. För då liksom blir den mer flytande än torr. Ja. Hoppas ni förstår vad jag menar. Nästa hack är läppar. För att få ett perfekt plut på läpparna så ska man rita ett X
på de här armbågarna och fyll i resten av läppen för ett perfekt resultat. Vi testar. Här. Ett X så. Lite osäker på vad tycker om det här, för jag märker typ ingen skillnad mellan liksom det här resultatet och ett vanligt resultat där man applicerar vanligt. Så detta är inget hack som jag kommer fortsätta använda mig av. Nu ska jag applicera ett läppglans. Detta är från Bobbi Brown. Och då är nästa hack att om man då lägger ett transparent puder över så kommer inte det här att färga av sig. Och detta gäller även, man kan även, vad många som skrev typ, man kan använda typ majsstärkelse eller potatismjöl eller liksom såna lite pudriga produkter. Jag lägger ett transparent puder på så får vi se. Frågan är vad man ska lägga det med, kanske en beautyblender. Då skulle alltså också det här sitta på längre. Jag måste nog säga att jag inte gillade det här hacket. För det känns som att läpparna blev väldigt typ pudriga och torra. Inte alls det här fuktiga och glansiga som jag gillar. Men ja, det kanske funkar för någon. Sist men inte minst så ska jag bara lägga på lite primer som highlighter. Eftersom att jag inte har någon highlighter så är detta ett beauty hack från mig. Använd primer. Om ni inte har någon highlighter så blir det också väldigt fint resultat. Och har ni ingen primer så använd en liten dagkräm. Så. Borsta igenom håret. Vi är klara med beauty hacks. Och jag måste ändå säga att många av dem var väldigt bra. Och andra funkar inte lika bra. Funkar säkert för andra. Det är verkligen en smaksak vad man gillar personligen och inte. Här är ett setting spray från Anastasia. Jättefin. Jättefin och väldigt glittrig. Så det är nyhet från dem som jag har fått hem ett dessert på. Hoppas att ni gillar mina beauty hacks. Tryck tumme upp, prenumerera. Vi syns i en video på söndag och då ska jag testa olika Halloween-outfit. För snart är det Halloween. Jenka kanske borde göra någon Halloween-sminkning men jag tror inte jag kommer hinna det. Men hoppas att ni gillar videon. Vi syns på söndag. Hejdå!